Har vi någon med oss här? Vad var det? Ja, precis. Vad var det? Det var ju fotsteg. Det var verkligen inte liksom snö som trillade från någon gren, utan det var verkligen nej, fotsteg. Det som hade... Oh, jäklar! Bitte, danke! Det var en stor gren, det var inte någon liten kvist liksom. Så det stämmer ju ändå ganska bra. Folk som har vittnat om kvicka skuggor i skogen. Jag tror att vi ska smyga tillbaka nu. Okay. Det är något hotfullt här. Nej, men sluta. Men nu, det blir ju... Vilket håll kommer vi ifrån? Nej, men härifrån. Okej, okay. Är du säker? Ja... Oj, jävlar, vad är det? Vadå?